Det är högsäsong för bröllop, dopkalas och sommarfester. Och kanske vill man då ha en extra somrig festfrisyr. Idag ska vi kika in i de senaste trenderna när det gäller just festfrisyrer för bröllop och andra roligheter så här under sommaren. Lucia och Sofie, varmt välkomna. Tack Stella. Och så har vi en vacker hårmodell här också som vi ska visa på vad som gäller just nu. Och vad är det som gäller, Lucia? Berätta. Ja, men nu har vi ju närmat oss sommaren och då är ju alltid flätor väldigt inne. Och så har vi ju Sofie med jättevackra blommor till det. Det passar ju faktiskt tillsammans, ja, att man har lite blommor i håret. Och... Det blir ju otroligt fint. Ja, men faktiskt, och man kan ju så här sätta blommor bakom örat. Men nu ska vi visa att man kan göra det lite enkelt, men ändå att det känns lite mer att man lagt ner lite tid. Mm. Hur svårt är det att fläta på sig själv egentligen? Ja, det är såklart övning. Och, ja, det är ju det. Så det här är en jätteenkel frisyr om man kan fläta. Ja. Men det jag har gjort är att jag har gjort två utbackade flätor som jag sen har, som jag dels också har använt en texturspray i, mm-hmm, som ger volym och ger att håret blir strävt så att flätan fastnar. Och sen har jag gått in och dragit i de här flätorna. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle visa det på den här lilla flätan som hänger kvar här. Men ska håret vara torrt eller fuktigt när du tar textursprayen? Det ska vara torrt. Så, och det här har jag ju förpreppat. Så då kommer jag att dra ut här för att få flätan lite mer ruffig. Så att den inte är så perfekt och lite mer volym i den. Och sen går du in med det. Okej. Det är bra också för ofta, jag vet inte, nu har ju du perfekt hår, men mitt bara spretar åt alla håll när jag gör fläta. Och då är det, precis, men de här sprayerna hjälper till att faktiskt binda ihop håret. Sen gör jag bara som så att jag viker in det här och bara nålar fast. Och sen får jag be om en liten nål. Och här är ju, just nu så visar vi exempel på bruduppsättningar som man kan göra själv. Ja. Eller hur, Sofie? Ja, men det kan man absolut, ja. Hur långt hår behöver man för att göra det du gör nu, Lucia? Inte jättelångt. Min längd skulle räcka, absolut. Det är klart, ju längre desto bättre, men... Och ju mer, desto bättre, tänker jag också. En annan som inte har så där jätte... Ja. Men det går alltid att fuska lite, eller hur? Jag kan lite extra. Herregud. Men det är superfint. Och nu tänkte jag att vi skulle tillföra lite blommor i den här. Det här är riktiga blommor. Jaha. Och det är, alltså, ser ju jätteavancerat ut. Men det här är en ståltråd. Mm. Det är små blommor som jag liksom har snurrat fast. Vi kan ta och visa här på en. Se hur enkelt det är. Så. Håller i tråden. Som man kan köpa i hobbybutiken, bara enkelt precis. Ståltråd. Och så snurrar man runt lilla blomman så här. Okay. Mm. Så då har jag gjort en jättelång gelang. Och den doftar jättegott den här. Till och med det. Mm. Men det är det som är så härligt, att ha blommor i håret. Nu snurrar jag också en sån här, du är vår nålleverantör här. Okay, och då har jag gjort en liten ögla här, så jag bara sticker i. Mm. Så jag kan sätta fast den. Sticker ner i håret. Jag tar en assistent här nu, kände jag. Så. Och så lindar jag den här runt. Ofta har man ju krans i håret. Det är ju inte helt ovanligt. Nu tänkte jag att vi gör en krans fast som är... Och vad fint. Liksom små. Ja. Små blommor. På tråd. Så där. Ja. Och så upp med den här. Och så ska vi ta av den här. Det är det här man har verktyg till, men... Aha, man har sån här knep om man ofta glömmer. Så. Jaha, titta. Man snurrar bara tills det går. Ja, men och Sofie, det blev jättefint. Men det här är ganska... enkelt sätt att göra en blomsterkrans. Och jag menar, göra en sån där gelang är ju inte... Det kan faktiskt vem som helst klara av. Det är bara att dra åt ordentligt. Ja, men det där tror jag till och med att jag skulle kunna ge mig på. Däremot får jag öva lite på flätan. Flätan är lite övning, men... Ja. Men det här tycker jag är ett jättefint sätt. Så fint. Ska vi försöka... Om du vill snurra på stolen där så vi kan se bakifrån också, tycker jag. Oh, det här så snurrar. Vad fint. Ja, jättevacker. Och fina färger. Ja. Att det blir liksom lite... Det passar ju så fint klänning. Så fint, eller hur? Mm. Ja, fantastiskt. Vi kommer komma tillbaka under morgonen. Lucia, vad gör vi nästa gång? Nästa gång... Så tar vi en hatt, tror jag. Ja. En hatt? Ja. Och lite en blomsterhatt. Utsläppt sommar.
Midsommarhår. Du vet det här svallet som alla vill ha med lite sådär. Absolut. Det kommer nu. Det blir låter utmärkt. Vad bra, då ses vi om en liten stund. Tack. Igen. Idag plockar vi upp den senaste trenden inom håruppsättningar. Det är att plocka blommor själv och använda dem i festfrisyren. Lucia och Sofie. Vi har gått igenom hur man kan göra när man vill ha en bruduppsättning. Och nu ska vi fokusera på festhåret, Lucia. Ja, exakt. Det jag har gjort innan det är att jag har lockat håret med lite saltvattenspray för att få en lite hårdare känsla på håret. För jag vill inte ha de här glansiga glamourlockarna. Riktigt. De vill man inte ha. Nej, jag skojar. Utan lite mer beach, lite ruffare känsla på håret. Men då än en gång, i torrt hår, när använder jag saltvattenspray? Saltvattensprayen har jag satt i handdukstorkat hår. Och sen har jag fönat håret torrt, använt en medelstor locktång som jag har gått in med i vertikala, liksom rakt hela vägen så, med klaffen framåt. För att jag vill ha alla lockar åt samma håll. Det har ju såklart med smak att göra. Och sen nu efter så har jag använt lite hårspray och kommer att använda lite mer saltvatten i torrt hår för att få det här. Så att jag kommer dra fingrarna igenom och sen kommer Sofie fästa den här vackra hatten. Jag är glad om jag bara får lockarna att hamna där. Åt samma håll, det tyckte jag var överkurs. Men jag förstår, jag fattar tekniken. Och där bak, jo, där bak. Det är det som är det. Precis. Sofie, du har gjort en blomsterhatt. Jag har gjort en blomsterhatt. Det måste man ju ha när det är sommar, eller? Ja, absolut. Även där, nej, krans men, skulle precis. Jag kanske ge mig på. Men en hatt. Men en hatt. Och den här ser ju väldigt avancerad ut. Ja, det gör den. Kanske. Men det är alltså, i princip, du vet, ett hönsnät. Mm. Alltså sånt som är med så här stora hål. Mm. Ett sånt formar man. Det går ju att köpa typ vad som helst. Formar det som en liten skål. Lägger det på huvudet. Lägger på huvudet. Trycker till, liksom, så att det ligger runt. Mm. Och sen bara trär man in allting. Smart. Så jag har inte fäst i någonting. Och här ser man ju liksom alla skälkarna går hipp som happ här. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Ja. Så sticker in, upp, i, under. Så sitter det fast. Mycket, mycket smart. Och det blir ju en vacker skål också. Men nu ska vi inte ha det som en skål. Men... Nej, det är ganska kort livslängd dock. Den har lite kort. Men och det kan vi också prata om, just det här med livslängden. Mm. För just så här, om man till exempel går ut och plockar lite fina blommor som man vill ha, så är det viktigt att man sätter dem i en vas först, så att de får dricka vatten. Ah. Då håller de mycket bättre. Och sen kan man sätta i dem. Nu ska det här på. Nu ska det här på. Vi ska, så vi får dem på rätt håll. Så här. Titta vad fint. Kolla va? Ja, ah, vad tjusigt. Och att den får vara lite så här levande, lite hoppig och lite härlig. Ja, men jag förstår. Ja. Men du, om man ändå tycker så här under loppets gång och så går man kanske på damrummet och så ser man så här, oj, det här börjar vissna. Vad ska man rycka ut? Ja, men då kan man ju knipsa bort det. Sen samtidigt tycker jag att det är lite det som är charmen. Att så här, ha om man säger en fejkväxt eller en plast eller sidenblomma är ju jättevackert. Men den ser ju likadan ut. Det här är ju också lite härligt. Så här, hon har haft liksom levande blommor och nu har hon festat så länge så att nu börjar de... Ja, nu har jag en stor så här, ledsen pion liksom, i ansiktet. Ja, då kanske man kan ta bort den lite. Men det är ett bra tips. Så här, knipsa bort om det är någon som är så där jätteledsen. Men ja... Det är härligt med levande. Jättefint och vad inspirerande verkligen. Ni kommer tillbaka en gång till. Lucia, vad gör vi då? Då gör vi en helt vanlig hästsvans. Med lite touch. Det är bra. Helt vanlig. Kanske jag får ge mig på. Med blommor i. Vi har under hela den här söndagen fokuserat på den senaste hårtrenden i att plocka egna blommor och sätta in i olika frisyrer. Och Sofie och Lucia, vi har ju gjort två stycken redan här nu. Och nu kommer vi fram till vardagsfin. Ja. Som man kan använda lite olika saker i. Ja, det jag har gjort här egentligen är en, ser man någonting här? Är en helt vanlig hästsvans. Det jag gjorde innan var återigen volym och texturspray, saltvatten för att få håret att forma sig lättare som man vill. Det är så knasigt där, först så tvättar man håret och gör det rent och sen så går man in och hittar man ner igen. Och sen tog jag ut som en liten trekant i luggen som jag sen bara egentligen har dragit med fingrarna bakåt och lagt på spray över tofsen. Mm. Det ser så en liten fylligare hästsvans egentligen kan man säga. Jättefin. Och nu är det lite vardag då.
Då tänker jag att man kan använda sig av en liten sjal. Mm. Eller en sån här liten, det här är faktiskt en liten näsduk som jag har stulit från min man. Okay. Men man bra kan tips. Ju ha, ja, det är väldigt bra tips. De är väldigt fina och ganska lagom storlek. För en vanlig sjal kan bli lite för stor. Mm. Så en sån här är ganska lagom. Sen gör jag som en liten bukett. Här har jag tagit olivblad. Mm. Och faktiskt utav den här, det är ju en pelargon. Det är en sån där man kan gå ut och plocka på balkongen kanske. Ja. Det är bara snor från köksfönstret. Mycket bra. Men egentligen då sätter det på vatten. Nu fuskar jag lite, men sätter det på vatten så att det har dragit vatten. Sen binder jag ihop den med hjälp av ett band. Nu har jag fuskat här gjort den. Mm. Så då blir det som en liten... bara att det sitter ihop. Mm. Drar in sjalen. Nu låter ju det här väldigt avancerat, men det är... lätt. Nej, men jag tycker stegen här hänger med igen. Drar igenom sjalen så den kommer här i mitten. Så då har jag ju som två tjong, och blommorna i mitten. Mm. Drar åt. Och sen placerar jag den. Titta, vad fint. Så där. Och så knyter du där under till. Det här är ju väldigt snabbt fixat och känns ju... ja. Väldigt lyxigt. Och själva scarfen blir ju en jättefin attiralj också. Precis, att den bara följer med den här fina tofsen. Snyggt. Vi snurrar lite mer bara åt det hållet så ser vi helt bakifrån lite till. Så där, stopp. Där, titta vad fint. Ja. Jättefint, Sofie. För då har du både liksom en liten detalj i bandet och har en liten detalj där. Ja, mycket enkelt fint. Men ser ändå liksom att man har fixat det. Ja. Vilken inspiration ni har bjudit på. Lucia, ska vi gå igenom? Vi började med att göra en bruduppsättning. Ja, precis. Två utbakade flätor som jag sedan har dragit i och egentligen bara knutit ihop här bak. Och sen har Sofie fäst i de här fina blommorna. Här lockat med en medelstor locktång. Mm. Mycket saltvattenspray och texturspray i det här. För att få det hållbart och sen den här fantastiska, vad kallar vi det? Blomsterhatten. Med hatten. Jag tycker det är lite gulligt. Ja. Som du berättade att du gjorde sig av en hönsnät. Ja, ett hönsnät ja, som man formar till. Och det är väldigt liksom, lättarbetat. Och sen så bara trä in. Man kan ju plocka gräs ute och så man bara trär. Alltså genialiskt skulle jag vilja säga. Oh, tack! Ja, mycket fick bra. Jag en sån idag. Ja. Så hade vi en vardagsfin här. Ja. Hästsvans. Mycket produkt för att få, annars så, det här är ett väldigt rakt hår. Så att, hade man inte haft de här produkterna så hade det varit väldigt platt. Känner man igen sig? Ja. Om man drar bak och så blir det bara liksom. Jajamensan. Nej, men så det är hemligheten med, för att få in volymen. Mm. Stort tack till alla ni modeller för att ni var här idag och visade de här fina håruppsättningarna. Lucia, Sofie, tusen tack. Tack snälla. Man kan titta på TV4 Play om man vill se igen hur ni gjorde. Ha en fin söndag nu allihopa. Tack detsamma.